Välkommen till Morningstar. Jag är i ett rum här, kan du få se här. Det är ett vanligt rum så här, men det är lite lampor där. Och sen ser det här är våran scen. Vi är nämligen i Söderhamn, har massa barnmöten här. Och här ser det här är förstärkare. Och där är slutsteg. Här är såna här coola lampor som snurrar. Här är högtalarna där allt ljud kommer ifrån. Men som du ser här nu, det är ingen här. Ja, Hanna sitter och spelar, men det är inga barn här. Utan nu är det lite vila. Vi har haft flera barnmöten nu. Och jag ska sätta mig borta. Vi har haft flera barnmöten, men nu är det liksom rast. Vi ska inte ha några barnmöten förrän ikväll nu. Och ibland måste man vila också. Man kan inte bara hålla på och ge och spela. Och sådär. Man måste tanka in själv också. Och vila sig. Och det måste du också göra. Ibland måste man vila. Få hämta nya krafter. Det är så att om man tänker sig en pastor eller präst som ska predika. Han kan inte bara stå och predika hela dagen. Han måste göra andra saker också. Och framförallt behöver han vila. För då laddar han på. Och då har Gud liksom möjlighet att prata och tala till den människan. Till den prästen eller pastorn och så. Och så är det för oss också när vi ska ha barnmöte. Vi måste vila mellan varven. Så att vi kan få mer, så att vi kan ge mer. Och det måste du också göra. Du måste vila mellan varven. Så att du kan ge mer och mer. Ibland är det tråkigt att vila för man tycker det är roligt att göra saker hela tiden. Men Gud har gjort det så att vi ska vila så att vi kan få nya krafter. Ha en riktigt bra dag. Vi ses imorgon igen. Hej då!